Så blir det såna här jävla pisshög. Hello team, I can only play Gurney and Torbjörn, so I'll play Gurney, thank you. Yes. Det är klart det finns bad, men för hon är fucking så jävla sämst. Hatar det jävla skitspelet, hatar MOBAs, alltså fy fan. How can you hate it? It's so good. Pröva spela det i typ 30 000 timmar och sen säg fan vad kul det, måste spela lite mer. Ich habe eine Kartoffel. Match Ruhing, Mir Snurl. Nice lineup då. And that's people why you don't go on the outside. Liksom om du vill gå på en mad flank på utsidan när du är en sån här hjälte som inte kan dö mot att bli utboopad typ Winston, D.Va, Genji. Det är en sak, men om du liksom ska gå på utsidan med hjältar som kan dö från skiten. Fan, lägga den bakom dig grejen för. Shadow 2K. Jag älskar faktiskt Shadow 2K. Han blir... Han är... Alltså, jag vet inte. Han är typ såhär passive-aggressive-saltig. Och det gillar jag. Jag gillar allt som har med salt att göra. Välkommen till världen som heter Earthshatter versus Genji. Alltså kom, såg du det där? Han bara trackar mig och han ser så här. Jag har ett i liv, han ser att det är bara jag som är i närheten av att kunna bli tagen av hans ulti. Och han bara, so fucking what? Poke, nej. Hatar de där jävla. Kan du sluta svinga din klubba? Hatar de där
fucking amerikanerna, alltså han, Seagull och vad är det med för jävla super, typ Tim the Tatman, och jag fattar inte. Jag har försökt kolla på dem typ några tillfällen och jag har aldrig förstått vad folk sitter och runkar i. Bara, det är ju skitbra. Skitkul. Skitbra. Nej, faktiskt inte. Moon, han har jag aldrig kollat på. Eller vänta, har jag det? Nej, jag har inte kollat på. Jag har kollat på något klipp från honom någon gång. Det var ingen som intresserade mig. Jag älskar det där man tar skadan men man... Nej. Man tar skadan men man deflektar den. Ja. God, vilken chock. Jaha, han dog aldrig. Och jävlar vad divan flyger! What the? Hur flög piggyn? Hoppar han eller? Va? Hoppade piggyn eller skulle han typ hoppa just när han fick en sån här högerklick från Saria under sig så att han blev rocket boostad? Eller vad? Eller var han speedboost? I don't know. Man kan väl inte göra det där hoppet utan något sånt. Sorry, please. Huff. Guten Tag. Ja, det där var väl en OK playoff the game. Ich habe eine große Kartoffel. Shut the fuck up. Ich liebe dich.
I heard this one guy from Germany called something something Adolf was a nice guy. Tror ni den där apan har fått nog av mig? Han verkar ju bara springa efter mig. Oh, there's no stopping me now! Oh, vad till de är tilt. Jag fick feeling! Vad sorgligt. Lucia är en bajspärla. Lucia är en jävla svart. Nej, jag menar hej. Tänk när patchen kommer, då kommer sånt här inte hända. Okej, jag var inte bakom. För mig var ju jag bara bakom fyra väggar, men för han var jag bakom noll väggar. Så det är nice. Ska min stream bli bannad? Undrar vem som får play of the game? Guten Tag. Det är jag! Det är jag! Det där är jag, det där är jag, det där är jag! Det där är en play of the game. Now that's a play of the game, boys. Jag fick... Fan, allting var med där. Det där, det gillar jag att se. Emote och bubbla i slutet. Och, ja. Riktigt nice. Nu är jag lite glad. Duktigt.